Jag ska beräkna lufttrycket vid höjden 8800 meter. och Då är det så här 8800 meter. Det är detsamma samma som 8,8 kilometer. så Vårat X här i den här uppgiften det är 8,8. Så trycket får jag genom att ta 1013 Multiplicerat med 0,887 Upphöjt till 8,8 1,013 gånger 0,887 upphöjt till 8,8 och då får jag det till ungefär lika med 350 så svar på höjden 8800 meters höjd är trycket 350 millibar